Scen 28, Slate 204, första. Åttaåriga Astrid spelar Siv som smyger upp på natten hemma hos sin kompis som hon sover över hos för första gången. En upplevelse som sätter igång många tankar och fantasier hos ett barn. Bland annat kan man springa på två bråkiga grävlingar i köket. Pepparkakor? Jag har inga pepparkakor. Det handlar ju om att möta ett nytt hem för första gången. Hur känns det där? Hur luktar det där? Hur pratar man med varandra? Vad äter man för mat? Och så. Det kan vara en ganska skrämmande upplevelse när man är barn. Eller jag tyckte liksom att det var rätt läskigt att komma hem till någon som jag inte kände. Scenen är från inspelningen av filmen Siv sover vilse, som är baserad på den kritikerrosade barnboksförfattaren Pia Lindenbaums bok med samma namn. Här ska dryga 30 sidor text och illustrationer bli 70 minuter spelfilm. Det är jättekul. Jag tycker väldigt kul med scenografi, så jag tycker det är kul att gå här i miljöerna och se hur boken är i tredimensionellt. Pia Lindenbaum har sedan debuten 1990 givit ut drygt 20 barnböcker. Hon har belönats med bland annat Astrid Lindgren-priset, Albert Engström-priset och Augustpriset. Med titlar som Gittan och Fårskallarna, Kenta och Barbisarna och Lillslattan och Morbror Raring har hon illustrerat ensamhet, killar som leker med dockor och homosexualitet. Filmen Siv sover vilse som just nu spelas in i Luleå kommer att ha premiär under 2016. Och huvudrollsinnehavaren var väl medveten om vad hon gav sig in på. Jag hade läst den en gång och så hade min syster Saga läst den för mig en gång. Och min pappa också läst den för mig en gång.